Vi ska prata vidare om det faktum att Christer Pettersson som först dömdes i tingsrätten och sen friades för mordet på Olof Palme, alltså dog igår. Och det sägs ju att han ville ha kontakt med familjen Palme i slutet. Det mötet blev aldrig av. Jag säger god morgon och välkommen Mårten Palme, Yrsa Stenius, journalist och författare. Och du Mårten Palme, det sägs att han ville ha kontakt med just dig. Vad vet du om det? Alltså, det är ju egentligen bara andrahandsuppgifter jag har, men... Det var ungefär för 2 år sedan så hade han kontakt, eller var en sån här grupp av privatspanare som hade kontakter med honom och som sa att han ville träffa oss och så att säga erkänna brottet. Och sen så skedde det där lite omgångar och jag gick till den här till att Aftonbladet, till Nina Aftonbladet skulle arrangera ett möte då genom den här reportern Lennart Hård. Och det var väl ungefär 1 år sedan kanske. Och sen skedde det där lite några omgångar och jag ville ju ha så att säga garantier för att han verkligen ville erkänna och att det där beslutet var riktigt moget så att säga att han skulle erkänna. Vad hann du få för garantier? Nej, ingenting egentligen, så att de kunde ju inte, alltså de kunde ju inte lova vad han skulle säga, så att det, och för mig var det ganska oklart egentligen hur det där, vad han slutligen skulle erkänna, så att säga. När var den senaste kontakten i frågan kring detta? Jag kom faktiskt inte ihåg, det var nog tidigt, jo det var tidigt i höstas. I augusti tror jag. Var det någonting som annorlunda då gentemot tidigare? Vi har ju hört Gert Fylking berätta att Christer Pettersson var väldigt sjuk redan innan han fick den här skallskadan. Ja, alltså det är ju bara andra uppgifter som jag har fått då, så att säga. Men den här Lennart Hård sa då att han var religiös och så vidare, att han hade beslutat sig för att erkänna och så vidare. Jag vet faktiskt inte. Egentligen bättre att du frågar honom. Mm. Men ändå alltså att detta då möjligen skulle ha kunnat vara ett erkännande. Hur känns det då att han nu är död? För mig känns det inte så... Alltså jag har ju hela tiden trott att han är skyldig. Eller ja, varit övertygad om att han är skyldig så att säga. Så att för mig personligen hade inte det här erkännandet så stor betydelse. Men som någon sorts dokumentation kan det ju ha betydelse i alla fall, tänkte jag. Yrsa Stenius, Mårten Palme säger att han har hela tiden trott att han var skyldig. Vi har hört poliser och Gert Fylking. Vad tror du i frågan? Jag har också hela tiden trott att han var skyldig. Faktum är ju att efter hovrättens dom så kom det ut 2 ganska sakkunniga böcker, både han och Tapani Klami som var professor i allmän rättslära och Claes Borgström som ju är advokat och följde rättegången som Sveriges Radios expert. De framhöll ju att bevisningen mot Christer Pettersson var oerhört stark, eller indiciekedjan. Och att man egentligen kanske för att undgå anklagelser om just det här justitiemordet, alltså att man sätter dit någon för att sätta dit någon, att undgå liksom sådana anklagelser, så höjde man beviskravet över det man normalt har i en mordrättegång. Och faktum är att jag följde det rättegången i båda rättsinstanserna. Och jag tyckte också att bevisningen mot Pettersson var stark. Mm. Vad betyder det då? Nu har man ju försökt få resning och gick inte. Det finns ju ingenting som säger att det skulle bli något annorlunda om Christer Pettersson hade levt. Men vad tycker du det betyder att han är död? Att vi aldrig får ett uträtat frågetecken? Nå, det betyder är ju att den möjlighet som kanske ännu hade funnits att lösa det här mordet, nämligen just att Christer Pettersson hade erkänt och att han hade erkänt på ett sätt som hade varit juridiskt giltigt. Så den möjligheten är ju nu borta. Och det får förstås den konsekvensen att det förblir ju liksom alltid en ganska stor sån här svävning så att säga i slutet på fallet Palme. Också i slutet på gärningen Olof Palme, därför att i och med att ingen dömdes för mordet
så finns det alltid spekulationer om vad som hände. Och också spekulationer om vem som slutligen gjorde det. Och det är någonting som också så att säga klistrar fast vid hela gestalten Olof Palme, eftersom man så att säga aldrig riktigt får veta vad som hände honom, aldrig vet riktigt säkert. Hur menar du att det påverkar gestalten och bilden av man gestalten? Man vet ju på sätt och vis inte varför han dog. Men, det är en sån där, jag menar inte att det är någon oerhört så att säga konkret invändning, men det är klart att det finns en sån här liten svävning så i den historiska gestalten Olof Palme, eftersom man inte har full klarhet i mordet. Däremot så tror jag ju precis som Mårten Palme att liksom reellt sett så är skillnaden inte så stor om man nu är övertygad om att det var Christer Pettersson. Vad säger du det, om det är Mårten Palme, det här med att det klistrar sig fast i gestalten Olof Palme? Jo, det är klart. Alltså, för det första, jag tycker att det här juridiska tycker jag kanske har överdrivits. Att betydelsen av att han verkligen döms i en rättegång och sådär. Även om han hade dömts, även i hovrättet, så hade ju alltid funnits folk som hade ifrågasatt det, så att säga. Så att betydelsen av det tror jag kanske inte är så... Det är rent juridiska. Däremot så som Yrsa säger så finns det ju då en... många spekulationer och så vidare. Och det är klart att det är olyckligt. Det hade ju varit mycket bättre om allting hade klarats upp naturligtvis. Så att alla hade varit övertygade, så att säga. Om hur det hade gått till och motiven och allt det här. Det har ju många gånger pratats om det här som ett öppet sår i det svenska samhället. Vad säger du om det? Du sa ju själv att det, för dig personligen var det inte så avgörande. Du menar att han inte döms? Ja, det är klart att... Han nej, alltså... Men personligen har jag varit övertygad om att han är skyldig, så att säga. Så att, och det blev jag på, alltså när han... På tisdagen, så att säga. Så att för mig har det inte varit... det här... att han inte har dömt, det har inte varit något stort trauma. Men vid sidan om det, för det är ju... Det är ju många som inte är säkra, som inte har haft den närheten till rättegångarna som ni båda har haft på olika sätt och andra som har följt det. Att veta att Sverige och världen inte vet vem det var som gjorde det och vem som dödade Palme och varför. Vilken betydelse har det, tror du? Ingen aning. Alltså det är en svår fråga, tycker jag. Men, alltså det är ju det att på sätt och vis där finns det alltid en litet frö, en liten grogrund till de konspirationsteorier som det tyvärr så att säga alltid finns i ett samhälle, sådana som är benägna att ta till, och så länge då någon absolut bindande bevisning som hade fällt en statsministermördare saknas, så det är klart att den här, det är som en sån här liten infektionshärd som finns i det svenska samhället. Sen ska man komma ihåg att det var så mycket krångel och trassel kring själva utredningen med Ebbe Carlsson-affärer och annat, där i och för sig säkert medierna spelar en, medierna tvinna upp det hela väldigt mycket. Men det fanns också brister i den rättsliga hanteringen från den tidiga polisutredningen och sen över hela processen till det slutliga schablet när Lisbeth Palme skulle identifiera Christer Pettersson. Så det är klart att det vilar liksom någon underlig skugga av att det svenska samhället svikta i samband med framförallt utredningen av mordet på Olof Palme, som på sätt och vis får sin slutvinjett nu i det att den man som var ändå närmast att så att säga dömas för det hela, blev aldrig dömd, nu är han död, nu är det liksom slut. Så det är väl det minne, det är så att säga den olusten som alltid kommer att finnas kvar, att det svenska samhället, politikernivån var egentligen den nivå som fungerar allra bäst, medan allt annat verkar vara taget fullkomligt på sängen när statsministern mördades. Tack Yrsa Stenius och Mårten Palme alltså om det faktum att Christer Pettersson som dömdes och sen friades för Palmemordet nu är död. Nu är klockan 7:30.